Ja, nu ser ni. Jovat komma här. De livsgivande dropparna. Hör ni ljudet? Det är ju sån musik för varje Java-älskare. Ser ni den utmärkta kräman? Den fina kräman. Och det är min själ inte vanligt skitkaffe från Lidl det här, utan det är riktigt. Det är Skånerost Suegas. Det är min själ mycket bättre än italienskt jävla pisskaffe. Ser ni? Snart börjar det pysa. Nu börjar det pysa snart riktigt och då kommer lukten.